Hej på allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag är jag tillbaka med en kollektiv haul. Jag tänkte nämligen att jag ska visa er lite saker som jag har köpt nu inför hösten. Det börjar ju bli lite kyligare ute och jag ville köpa lite nya saker till höstgarderoben helt enkelt. Så att vi sätter igång. Vi kan ju börja med tröjan som jag har på mig och alla vet ju att man måste ha stickade plagg i sin höstkollektion. Jag älskar stickade plagg, det är typ det bästa jag vet. Så här ser den ut, är lite oversized, bak till, precis som fram till typ. Jättefin, svart, grå och vit och jag kommer typ bo i den här i höst för att jag tycker att den är så himla skön. Och tänk liksom ett par leggings eller bara svarta jeans till den här. Alltså man kan ju verkligen både klä upp och klä ner den här typen av plagg och jag verkligen älskar det. Så att ja, den här kommer jag bo i höst. Jag har även köpt en lite finare tröja som man kanske har när man ska klä upp sig och så. Och den här. Och jag har typ verkligen inget plagg som är i den här färgen. Jag tycker den är jättefin. Jag tänker att jag ska slänga på med den för att det här kommer ju ändå vara en try-on haul så att ni får se hur den sitter på. Så här då har vi den och som ni ser så är det ju en skjorta fast i lite så här, inte skjortmaterial utan lite, ja, alltså jag är så dålig på material men ett annat material, så här lite finklädesmaterial. Och jag har även köpt ett par finbyxor som jag tycker är jättefint tillsammans med den här tröjan. Så jag tänker att jag ska slänga på med dem också. För just nu så har jag liksom mjukisbyxor och det är liksom, det här ihop är ju inte jättefint. Här har vi då byxorna och detta är såna här bara vanliga typiska kostymbyxor. Jag hade verkligen inga kostymbyxor i min kollektion och jag tänkte att alltså jag måste ju ha ett par finbyxor, ett par kostymbyxor. Så då hittade jag de här, bara helt svarta med lite gulddetaljer. Så jag slänger på med dem så får ni se hela den här outfiten tillsammans. Så här har vi då hur hela outfiten ser ut tillsammans. Och alltså jag total älskar de här byxorna för att de är tajta, de sitter så skönt. Samtidigt som de är stretchiga. Jag skulle kunna gå liksom ett gympass i de här byxorna, så sköna är de. Så jag älskar det, tycker att det är riktigt, riktigt snyggt. Jag tycker att den här gulddetaljen gör så himla mycket. Jag tycker det är jättefint. Bak till ser det bara ut så, det är fickor. Ja, jag älskar dem. Vi kan gå vidare till ett annat plagg. Och jag har faktiskt köpt en ny höstjacka. Som ser ut så här, så att det är skinn och inuti så är det så här hur mjukt och gosigt som helst. Alltså det är hela jackan. Annars kan det ju vara att det bara är liksom om inuti här. Men det är liksom inne i armarna också. Kan ni förstå hur mycket jag älskar den här jackan? Jag tycker den är superskön plus att den är supersnygg också. Så den här kommer jag verkligen rocka nu till hösten. Kolla liksom. Jag ser typ cool ut. Jag kommer ju verkligen kunna hålla värmen i höst. Så det är två fickor fram till. Bak till är den bara helt clean. Och ja, men jag total älskar den här jackan. Jag är så frusen av mig så att jag skulle aldrig kunna gå i en skinnjacka på vintern. Så därför tänkte jag att skinnjacka är ju riktigt, riktigt snyggt. Och nu är den också varm. Alltså jag känner bara nu hur varm den är. Så att jag är jättenöjd med den här. Tycker det är jättefint med de här detaljerna. Att det sticker ut lite av det här lurviga. Ja, jag tycker den är jättesnygg. Älskar verkligen den här jackan. Jag har även köpt en till jacka, eller det här ska egentligen vara en kappa. Men när jag fick hem den så tycker jag att den ser ut som en morgonrock. Jag kan visa hur bilden såg ut på, jag köpte den här på Wish. Den såg ut så här och jag var alltså supertaggad på att få hem den här. Jag tänkte, åh vad fint det kommer vara i höst att ha liksom en gosig teddykappa. Och
det jag fick hem var den här. Det känns lite mer som att jag skulle använda den här som en morgonrock eller typ goströja med ett par leggings hemma. Det är ingenting jag skulle gå ut liksom och ha som en kappa. Förstår ni hur jag menar? Själva materialet är ju verkligen morgonrocksmaterial och alltså den är väldigt, väldigt mysig. Som sagt, det är ju ingenting som jag skulle ha på mig som en kappa, för att jag trodde verkligen att det skulle se ut som på bilden. Jag brukar ju ändå ha ganska tur när jag beställer på Wish, för att jag kollar ju väldigt ofta recensioner. Dock så fanns det inga recensioner på just den här kappan, så att jag får ju skylla mig själv lite som klickade hem den ändå. Men så här ser den ut. När jag kollar i viewfindern så ser det inte ut som att det ser så farligt ut som det gör i verkligheten. För i verkligheten så ser den faktiskt väldigt, väldigt morgonrockaktig ut. Alltså, ja. Jag vet inte, men alltså den är ju sjukt gosig och jag kommer använda den här som typ en kofta när jag är hemma nu när vintern börjar komma liksom. Vi kan ta den här, och detta är ett av de köpen som jag är typ nöjdast med nu inför hösten, och det är den här tröjan. Alltså jag älskar verkligen den här färgen, jag vet inte riktigt hur man ska beskriva den, för den går lite åt rosa, men lite, alltså jag vet inte, den ser jätterosa ut i kameran. Men ja, fram till står det glamour och så är det inringat amour. Står ni hur jag menar? Så. Så jag tänker att jag ska slänga på med den, så får ni se hur snygg den är. Alltså jag önskar verkligen att ni kunde känna på det här materialet, för att det är... Det är inte det här vanliga typiska hoodie-materialet. Den är lite tunnare och alltså väldigt lent. När man känner på det känns det nästan som silke, men det är liksom inte silke. Jag tycker den är jättesnygg och jag total älskar färgen. Jag önskar verkligen att ni kunde känna hur mysig den här är, för att alltså jag älskar den. Sen tycker jag om jättemycket att den går upp liksom i halsen, för att då värmer den lite. Ja, men som en halsduk typ. Så jag älskar den jättemycket. Jag tycker den är jättefin. Och ja. Det har verkligen blivit en av mina favorittröjor. Alltså jag måste visa er den här. Jag har velat ha en sån här. Alltså jag vet inte hur länge jag har velat ha den. Och jag beställde den på Wish. Jag kommer bo i den här. På kalla vinterdagar. Jag har köpt en one piece fast i teddymaterial. Alltså se nu hur gosig den här är. Och på lyvan är det öron. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om att det är öron på den. Men alltså hur mysig och gosig. Som sagt, bara en helt vanlig one piece teddy. Jag kommer hålla min värme i vinter. Alltså ni ska få se hur mysig den är på. Vänta lite. Alltså kolla på det här. Kan ni förstå varför jag älskar den här så himla mycket? Och luvan då, för att kunna hålla värmen ännu lite mer. Alltså hörni, jag önskar verkligen att ni kunde känna på den här. Alltså kolla vad söt! För att alltså den är så himla mysig. Jag fick hem den här för ett ganska bra tag sedan. Och jag har ju bara väntat på att kylen ska komma så att jag kan börja använda den här på kvällarna. Alltså gud vad varm den är, jag svettas ihjäl. Ja, som sagt, en one piece and I freaking love it. Ser jag inte mysig ut? Jag tycker faktiskt det. Vidare då, ifrån mysigheten till lite finare, men också mysigt tror jag. Jag har inte ens testat den här saken, och det är en klänning. Sen ser det ut så här. Bara en helt vanlig svart med lite dragkedjedetaljer, lite knyt i midjan. Och som sagt, jag har inte testat den här. Så det ska bli spännande att se om den passar. By the way, så är den luva på den också. Men inte med öron. Så jag tänker att jag ska slänga på med den, så får vi se. Gud, nu kom posten. Så får vi se hur den ser ut.
Ja, alltså jag tycker den är väldigt, väldigt fin. Jag gillar modellen väldigt mycket. Och som sagt, den har en luva, vilket jag tycker gör den lite så här höstig. Att man kan gosa in sin luva. Men alltså, jag är väldigt känslig mot kläder som jag tycker kliar. Och det här materialet är ett sånt material som jag tycker kliar mot min kropp. Så den här skulle jag inte kunna ha på mig en hel dag, för att jag hade gått sån här. Men som sagt, jag tycker att den är jättefin. Längden är perfekt, den går liksom ner till knäna. Jag tycker inte om när alltså, klänningar slutar precis under rumpan, för då känner inte jag mig bekväm. Så att jag älskar verkligen liksom längden, jag total älskar modellen, jag tycker den är jättefin. Men jag kommer inte använda den för att den kliar för mycket. Innan jag avslutar den här videon så ska jag visa ett par skor också. Så jag köpte ett par skor, ett par skinnboots. Och så här ser de ut. Jag ville egentligen ha de här i svart, men de fanns bara i den här bruna nyansen. Vilket är jättefint. Men jag har varit på jakt efter ett par svarta. Men jag hittade de här på Wish för 150 kronor och jag tyckte att det var så himla bra pris, så att då kunde jag kompromissa med färgen. Men jag vet inte, alltså jag skulle jättegärna vilja ha dem i svart egentligen. Men så här ser de ut, så här ljusbruna, jättesköna. Och de är liksom, jag vet inte om ni ser, men de är lite fodrade in till. Där kanske ni ser. Så att de är jättesköna och de kommer verkligen hålla min värme i höst. Så att ja, det var faktiskt det sista som jag tänkte visa i den här hösthalen. Jag hoppas ni tyckte om videon och som sagt, ni får jättegärna trycka på tumme upp, ni får jättegärna prenumerera på min kanal och kommentera jättegärna vilket som var ert favoritplagg. Annars så får ni ha det så bra, att handla om er själva och varandra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!